Anna Klara här. Ska jag heta? Tjena, mitt namn är Anna Klara. Jag är ute i det vackra vädret. Du ser det gröna gräset och heliga stekiga solen. Ska nog ta mig sen och steka lite mer med bikini. Du kan ju tänka hur snygg kropp jag får i det. Ja, men nu har jag här lite aktiviteter. Vi har en bedårande äggkula som vi ska köra lite. Jag kör lite hit och lite hit och sen. Ja, det gick inte bra med det. Men du ska se att jag är ute i mina snygga tights här, leggings. Du vet, riktigt silikonaktiga. Sen min snygga kjol som jag fick på Ikea när jag var där på en rea. Jag tyckte att det var så bedårande sexy. Och sen har jag den här. En enkel klassisk Johns Ballhojtas lilla söta skjorta. Den är röd och rutig och vem fan kan inte tacka nej till det? Jo, sen har vi här. Dance står det självklart. Och jag kan dansa hela natten, vet du. Shaka. Och den här sjalen, den är väl lite allt för mycket. Men jag tyckte den var söt. Alltså man kan ha det till allt möjligt. Typ såhär. Så man steker med. Och speciellt när man ska köra så här som vi är ute efter. Lite tennis! För då kanske inte solen bländar från kanten. Och glas som skimmer. Så vi har lite tennis här. Då står man så här. Så ska man se iväg. Och så kollar man uppåt. Och då har man ingen sol från sidorna. Så det rekommenderar jag starkt. Men nu ska jag ta och berätta lite om väder här. Ni ser ju här att raggsockor är ju väldigt varmt eftersom jag inte kan stå still. Så jag kör mina ridstrumpor, du vet, begagnade. Jag kunde inte ha råd med bättre. Den här ser ni i skogen där man kan plocka blåbär, hallon, smultron och så kan man få lite kobajs på fötterna. Men det bjuder jag på idag. Men jag kan ju säga att i morse då vaknade jag med en konstig dröm. Jag såg ett enormt stort sprut i min säng. Jag fattar inte vad det var. Men jag har ju smarta kompisar som berättade direkt att det var en kille. Han hade ballhojta. Rätt uppe väder. Och det betyder att det blir fint väder. Så njut av den fina solen så hörs vi imorgon. Grattis!